Gösta Willensson har varit handlare i byn sedan slutet av 60-talet. Hans bostad är den halva av huset som inte är butik. På juldagen fyller han 80, men det är inget han gör så mycket väsen av. Magnus är hans förstfödde son. Han är åtminstone på pappret, får man väl säga, den som driver butiken. Niklas är yngsta sonen. Han vill helst prova på något helt annat. Det är far och två söner alltså. Och så är det de två anställda. Mats i schacken. Och Eva som för det mesta sitter i kassan. Hej du, hur är det då? Hej du. Bara en vecka kvar till jul. Årets viktigaste. En bra julförsäljning, det är vad som behövs nu. För det är tufft. Alltså, jag kan nog säga att vi ligger på gränsen idag. Då vi ska överleva. Så det är...